Hej Babian, hur går det? Ja, det går så bra. Och sen kommer ni busa med henne. Vad vill du, pipelorter? Ja, idag ska vi kverka julnissen. Då ska det bli döjningen, Birgit. Chef, det är krisen. Vi har stora problem. Vad är det? Det är krisen på marknaden. Du må komma. Jag ska spisa burgarna mina. Bamse, dö! Det är på tiden att du lärde oss sy den här. Det kan väl inte vara så vanskeligt. Det är väl bara att göra det kjapt. Ta-da! Jag hoppas babyn likte. Hvis jag inte blir lei mig. Spänningen stiger. Vill babyn godta bamsen? Jag har fixat bamsen din, lille baby. Han grejde det! Hurra! Och du, min herre, ska bli belönad! Åh, herregud, nu blir jag så bra. Jag må dabbe, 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 dabbe. Och nu måste jag spisa lite burgare. Du väger detta måltidet, chef. Chef, vi har fått ett grusomt telegram. La mig läsa det. Nej. Folkens, jag har dåliga nyheter. Vi får krig. Check den kul lua jag fant av, folkens. Se här. Jag är en alv. Och mina vänner kommer Borga om inte så länge. Och ja, där kommer den. Nej, vad är det du gör? Jag är inte värd det! Åh nej, du måste köra på mig. Jag är bara en snövann. Inte köra på mig, dumma alv. Nej! Game of the bub. Kom igen, sätta på! Brom, brom. Yay, lika där.